Det blir jättebra. Tack så mycket. Tack. Vilken mysig vagn ni har köpt. Men tyvärr är ju många begagnade vagnar stöldgods. Jag vet inte om det gäller just den här fina vagnen, men jag... Ja, men lyssna nu. Lagen om god tro gäller inte längre. Ni kan få dryga böter och bli av med vagnen om det är så att den är stulen. Du kan bidra till att marknaden för stöldgods minskar. Be alltid om kvitto och legitimation.